Idag ska vi prata om tangenter och derivator. Hur det hänger ihop med lutningar. Tidigare vi har pratat om sådana här kurvor och vi har velat veta en lutning. Då har vi använt oss av sekanter. En sekant, det var ju en linje, en rät linje, genom två punkter. Som den här till exempel. Den går genom två punkter på grafen och genom det får vi ut en medellutning eller en medelförändringshastighet. Genomsnittlig hastighet på just de här, i det här intervallet. Och genom att flytta den här punkten närmare så kunde vi ju få ett värde som var mer exakt. Men det är fortfarande hela tiden en medellutning. När vi vill veta den exakta lutningen, då använder vi oss istället av tangenter. En tangent är precis som en sekant en rät linje. Men den går bara genom en punkt. Och tangenten, den ritas så att den bara touchar grafen precis och lutar exakt likadant som grafen. Säg att vi till exempel skulle vilja ha en tangent där. Då måste vi gå till den punkten och så försöka uppskatta hur lutar grafen just där. Så tycker jag den lutar. Då har vi en tangent där till kurvan. Den ska precis toucha grafen, inte skära, och så ska den gå rakt. Givetvis så kan ni ju börja skära här nere någonstans. Det är ju inte helt omöjligt, men poängen är att den ska gå igenom en punkt där. Och luta precis som grafen, just där. Nu har jag stavat fel. Tangent heter det ju faktiskt. Tangentens lutning, den här räta linjen får ju ett k-värde, en lutning. Tangentens lutning det är kurvans derivata. Alltså, vill vi veta kurvans lutning, kurvans derivata i en punkt, så tar vi reda på tangentens lutning i just den punkten. En tangent kan ju vara ganska svårritad. Så därför så finns det räkneregler för det här som vi ska lära oss. Derivatans definition kommer vi gå igenom och vi kommer gå igenom deriveringsregler. Men tangenten är ganska bra att använda för uppskattning. När vi har den här tangenten så ser vi i alla fall att för det första så är ju lutningen i alla fall negativ. Och den skulle ju kunna vara, den är ju större än 1, men troligtvis inte större än 2. Så att den här skulle kunna vara någonstans mellan minus 1 och minus 2. Men alltså om vi hade gjort en tangent här så ser jag på en gång att den är på väg uppåt där. Så den måste ju vara positiv i alla fall. Och om vi drar tangenten så ser vi att ja, men den här skulle kanske kunna vara 1. K1 där. Vilket betyder att derivatan är 1. Eller tangentens lutning är 1. Så på det sättet är tangenten bra för att uppskatta. Den här kurvan. Den har ju flera lutningar och vändningar. Om vi går här. Så börjar den ju först att gå brant, brant uppåt. Och sen så flackar den av. Här någonstans så vänder den och börjar gå neråt. Det betyder att här så har vi en jättestor positiv lutning. Här blir lutningen mindre och mindre, men den är fortfarande positiv. Därför att den lutar ju mindre och mindre. Här någonstans är lutningen 0.
Därför att vi är varken på väg uppåt eller neråt, utan vi är bara på väg rakt fram, just där. Och då är lutningen noll. Fortsätter vi sen åt det här hållet så blir lutningen mindre och mindre, alltså den blir mer och mer negativ. Här kanske den är minus 0,1, medan här börjar den bli minus 0,5, minus 1, minus 1,5 kanske. Men här ser ni, här plattar den av igen. Det kanske bara blir som mest minus 1,5, sen blir det minus 1, minus 0,5 och där blir det 0 igen. Där någonstans kanske blir 0 igen. Och så börjar den öka igen. Så en kurva så här har ju olika derivater, olika lutningar beroende på hur den ser ut. Och varje sån här vändpunkt har alltid derivatan 0. Här har vi, så fort den går uppåt så har vi en positiv derivata. Så fort den går neråt så har vi en negativ derivata. Och då gäller det att hålla koll på, ja, men vad är det som går neråt? Här tänker man ju lätt att det vänder uppåt igen, men det gör det ju inte. Det lutar ju fortfarande neråt, vi är fortfarande på väg neråt, men inte lika snabbt. Först här börjar vi gå på väg upp igen. Och om man skulle beskriva den här, så skulle man säga att den här kurvan, den har derivatan 0 mellan den, eller på den och den punkten. Den har en negativ derivata däremellan. Och i övrigt positiv derivata. Säg att det här är punkten 1 och det där är punkten 1, 2, 3. Det betyder alltså att derivatan är lika med 0 i x är lika med 1 och x är lika med 3. Derivatan är negativ när x är större än 1 mindre än 3. Och derivatan är positiv när x är mindre än 1 eller x är större än 3. Så det är ett sätt att beskriva en kurva. Så nu kan ni rita ut tangenter, skissa ut dem ungefärligt. Och ni kan också uppskatta ungefär hur en kurva förändras. Och kanske till och med nu, om ni får såna här regler, skissa själva kurvan.